åker jag till Stockholm med min kompis Lena. Hon är här. Och klockan är snart 7 och vi har åkt i nästan 4 timmar, så det är typ 2 timmar kvar. Och ja, vi ska till tävlingen. Ja. Så det ska bli jättekul. Nu är vi helt enkelt på väg till Stockholm och vi har ätit på McDonald's och jag har druckit klamjölk. I love it. Ja, men ni får helt enkelt följa med min dag i Stockholm. Det här är hela schemat som kommer hända och nu ser ni lite dåligt nu, men ja, det är i alla fall schemat och hela programmet och tävlingen slutar 16:45 och då säger de vinnaren, eller då vinnaren presenteras, står det där. Och då så presenterar de vinnaren och då har de valt vem som vinner. Så det här är hela schemat och vilken tid jag håller på och det. I det här USB-minnet så har jag min låt och i den här skivan har jag också min låt, så jag har på skivan och på ett USB-minne. Woohoo! Sommarens val närmar sig och hos i studion har vi rabattdemokraternas Annette Stenvall.